Vi hade kommit överens om hur allt skulle gå till. Bra det. Hon som idag slöt att jag var... Att vi hade andra planer. Och så gjorde han inte det som mitt framför. Mina vänner så... Så förstod de alla att det var jag som var råttan. Jag körde rakt på honom. Jag hade att ligga där och det var som att allting var hans fel. Sen sköt jag.